Nu är bara frågan om hur vi delar upp det här med båt och bil. Chimpaxbåt. Första säcken. Ah, okej, okay, då kör vi lite mer rättvist då. Vi räknar. Ja. Applapp sa att du slapp. Okej, okay, du får åka. Det är nästa. Ja. Det där har man ju kunnat sen man gick i ettan. Ja, det är klurigt. Vi safear och tar på oss torrdräkter för överfarten. Du kan väl köra över bron och sen så kör du söderut lite grann i låg fart.